Hej hej, Hans Hultén, Falkenberg, Tullbroskolan. Det är mig du ser på bilden som är en del av en pausad presentation i matematik för årskurs 7. Jag ska nu kort berätta om hur jag har flippat klassrummet på olika sätt med hjälp av två appar. Den ena appen kommer från education.com. Den andra kommer från shumi.com. Och båda är ju gratis för iPad och båda är mycket enkla Enkelheten att hos apparna använda. betyder ju att läraren snabbt kan göra många presentationer som frigör viktig lärartid till eleverna. Mattepresentationer är det här från min sida på shumen.com. Här är det fysiktexter, faktatexter som är strukturerade, inlästa. Användningsområdena är ju ganska olika. Som här är det då från en instruktion till en laboration, en praktisk uppgift. Och ganska snart lämnar det då eleverna datorerna och kunna använda sina Ja, smartphones en annan istället. intressant sak är att eleverna själva börjar göra presentationer. Och då så kan de ju sprida sin kunskap inom klassen och till andra klasser på ett helt annat sätt. Man kan säga att det blir ju en demokratisering och ett större elevinflytande här. Och självkänslan stiger ju oerhört genom att de kan göra så fina presentationer. Andra elever kan ta del av detta, till exempel på fritiden eller raster, eller hemma eller i bilen, var som helst. Ja, sammanfattningsvis kan man då säga att det är på de här sidorna, shumi.com och education.com, som man kan logga in och kolla på de här olika presentationerna, bland annat mina också. Också kan man då tillägga att såväl vuxna som barn ganska långt ner i åldrarna kan göra och se de här presentationerna med stor behållning. Slutligen en liten del av en mattepresentation som ligger ute på Shumi hemsida på Shumi. Förändringen, i det här fallet ökningen. Det kan ju också vara en minskning som är en förändring. Och att vi då har det ursprungliga priset här. Som var från.